Hej, jag heter Gustav Josefsson och jag behöver din hjälp med att skapa riksdagsrösten, din röst i riksdagen. Jag befinner mig just nu på vackra Hasseludden där vi under 24-hour business camp kickar igång vår utveckling. Vi kommer bygga en sajt där du kan gå in och se hur enskilda riksdagsledamöter röstar i voteringarna i riksdagen. Du kan sen få gå in och rösta själv i samma voteringar och baserat på detta bli uppmatchad med den riksdagsledamot som röstar mest så som du skulle vilja. Du kan sedan gå in i framtida voteringar och rösta även där. Det resultatet vi får ut kommer sammanställas och skickas till riksdagsledamöter inför varje votering där de kan se vad deras väljare tycker att de ska välja. Vi precis ska lansera en ny tom sajt och kommer börja bygga de funktioner som kommer forma den här tjänsten. Vi behöver din hjälp att gå in på riksdagsrosten.se och säga vad du tycker. Men vi behöver också din hjälp i form av finansiering. Så gå in på Funded by Me eller på riksdagsrosten.se och smsa eller betala in pengar så att vi kan bygga upp denna sajt. Tack så hemskt mycket.